Vi ska fortsätta med våra stackmaskiner och instruktioner för dem. Vi hade ju sett de grundläggande instruktionerna som den behöver förstå. L-value och R-value och push och plus och minus och alla de här räkneinstruktionerna. Och om vi har en push så lär vi behöva en pop också. Men när det gäller till exempel loopkonstruktion eller andra kontrollstrukturer, while i mindre än 2, och så ska vi göra någonting i lika med i plus 1, någonting. Ni vet ju att på instruktionsnivån, vare sig det är maskininstruktioner för en processor eller instruktioner för en stackmaskin som ska interpreteras, så det finns inga while-loopar. Det som finns är villkorliga och ovillkorliga hopp. I slutet av loopen så ska man alltid hoppa tillbaka till början, så där har vi ett hopp. Och här då så har vi ett villkorligt hopp. Är det där sant? Ja, då kör vi bara vidare. Är det falskt så hoppar vi ut. Så vi kommer att behöva lite hoppinstruktion. Till att börja med så, ja, vart ska vi hoppa någonstans? Vi behöver någon form av programläge, labels. Och på riktigt så kommer ju det här att vara bara adresser. Vare sig det är minnesadress 7014 eller det är instruktion nummer 18 i min RAIME-instruktion. Nu är det så att vi ska göra en labb, eller labb 7 faktiskt, den som är valfri att göra, som man ska göra om man vill ha betyg 4. Då är det att generera den här typen av stackmaskinkod för en stackmaskin som ni kommer att få, som man ser plus klass. Där är det så att där har jag gjort så att label är faktiskt en riktig instruktion. Det finns liksom label-instruktion, men på riktigt så skulle det bara vara adressen någonstans. Men vi behöver någon form av label så vi kan hoppa. Sen behöver vi ovillkorliga hopp till en viss instruktion. Vi behöver villkorliga hopp. Och hur funkar det? Ja, det är ju en stackmaskin. Vi har en stack. 17, 2, 23, 14, 0 kanske. Och allting hamnar ju på stacken. Har jag en jämförelse, x är mindre än y, eller 1 är mindre än 2, så resultatet av den, precis som resultatet av plus, läggs på stacken. Så vad vi gör med villkor i hopp är att vi poppar det översta elementet från stacken, tittar på det, och beroende på om det är falskt eller sant så ska vi hoppa då. Och låt oss till exempel använda, om vi har en enda datatyp så kör vi C-konventionen, om det är falskt, allt annat är sant. Så vi kan ha go false n och go true n. Så att om det här värdet vi poppade upp på stacken var falskt, ja, då är det go false som kommer att gå någonstans. Om det är sant, ja, då är det go true. Så att go true poppar ett värde, kollar om det är sant, i så fall hoppar det. Om det inte var sant, om det var nolla, då kör det bara vidare. Och för att programmet någon gång ska stanna så kan man göra en halt instruktion också. Hur är det med if-satsen? Om A är större än 2 så ska A få värdet A plus 1. Ja, även där så finns det ju ingen if-instruktion egentligen, utan det som finns är villkorliga hopp. Så det vi ska göra är att vi ska räkna ut värdet av det här. Är det sant så kör vi bara vidare. Är det falskt så hoppar vi till efteråt. Det vill säga, om vi ska generera riktig kod nu enligt vad vi har sett. Så A större än 2. Ja, då blir det ju R-value 2. Nej, fel. R-value A menar jag. Vi ska pusha en 2. Och nu har vi värdet av A och en 2 på stacken.
Så om den nu heter GT för Greater Than eller Compare eller Större Än eller vad den heter, så har vi en instruktion som ska kolla. Och hur var det nu? När ska vi hoppa hit? Jo, Go Falls. Till en label, och låt oss kalla den label 1 då, som är här nere efter Santkropp eller Santgren. Så vad pekar siffran på efter Go Falls? Den där? Ja. Ursäkta, nu skriver jag en småra, det var väldigt dumt, men det ska vara ett. Den betyder bara hoppa till, ja, till labeln. Och när man genererar kod sen, då är det förstås så att man får ha någon räknare som håller reda på hur många labels jag har. Så att nästa if-sats måste ju ha label 2 istället då, så att man kan hoppa till rätt plats. Och sen ska vi ha vår Santgren här, och då kommer ni ihåg L-value av A och sen R-value av A och sen pusha en etta, sen plus och sen tilldelning. Där har vi vårt program. Våra instruktioner. Och som sagt då, på riktigt borde det vara så att det här är, säg, programläge 19 och så står det GoForce 19 där. Label är ju ingen riktig instruktion egentligen. Om vi har en else-gren. Och vi kan titta på det lite senare. Vi ska vi tar det också. Om vi har en else-gren, så att det står sådär. Ja, då blir det ju ett par labels och hopp till. Vi har våra tre delar av if-satsen. Och här, när vi har beräknat den här, ja, om den är falsk, då ska vi hoppa till början på else-delen. Om den är sann, ja, då gör vi ingenting, då bara kör vi vidare. Men här, efter slutet av santgrenen, då får vi inte köra vidare och köra else-grenen, utan då måste vi hoppa ovillkorligt till slutet. Alltså efter else-grenen. Det vill säga, om jag visar mallen då som man stoppar in de här tre röda bitarna i. Så allra först så har vi den här biten som är villkoret. Instruktionerna för villkor. Sen kommer Go Falls till 1 som är början på, här skriver jag label 1. Det är början på else-grenen. Sen om det var sant villkoret, ja, då kommer santgrenen. Och som jag sa då, på slutet av santgrenen så ska vi hoppa till efter else-grenen. Go to, jag menar label 2. Go to 2 på det viset. Så en if-sats med en else
Det är alltså 1, 2, 3, 4 stycken instruktioner. Och så stoppar man in, ja, hur många instruktioner det nu blir från santgrenen, från villkoret till santgrenen och falskgren. Och notera nu att även om den här strukturen med if och else och grejer inte finns på instruktionsnivå, så blockstrukturen finns kvar. Att här har vi if-satsen på källkodsnivå. Den innehåller ju ett villkorsblock, ett santblock och ett falskt block. Och samma block ser man ju här. De bara flyttas dit. Eller stoppas in, ska jag säga. Så. Så. Och så. Och det kommer att se sen också att blockstrukturen finns kvar. De här blocken blir aldrig överlappande. Utan stoppar man in if-satsen i en while loop till exempel, ja, då kommer hela det här att stoppas in i ett sådant här block. Okej. Vi kan ju titta på while också. Har jag while i mindre än 2 i så fall. I vilken hit. Och som vi såg förut då, vi har vårt block och vi har vår kropp på loopen. Och det vi kommer att göra då är ju att vi behöver en label precis i början här. Så att vi kan hoppa tillbaka till början och köra villkoret. Sen kommer villkoret. Och efter villkoret, så ja, om villkoret är falskt, ska vi hoppa ur alltihopa. Så där har vi en go false. Till vår label 2 här på slutet. Sen har vi kroppen på loopen. Och som vi sa då, ett ovillkorligt hopp efter att man har kört kroppen i varje varv, så ska vi alltid hoppa tillbaka till början. Go to 1. Så vi får ett hopp tillbaka till början. Och det är våran while loop. Hur genererar man nu den här koden? Ja. Ett sätt är förstås att utgå från syntaxträdet. Vi kommer att få ett syntaxträd som ser ut så här någonting. Och sen kan man jobba sig igenom syntaxträdet. När man kommer till en while-nod, ja, ungefär som när vi exekverade syntaxträdet förut, då började vi köra. Här så ska vi istället lägga ut kod, och vi vet att vi ska lägga ut en label, vi ska lägga ut go false, vi ska lägga ut go to, vi ska lägga ut en label till. Och då kan vi börja med att lägga ut label 1. Sen rekursivt lägger vi ut kod för det där. Sen lägger vi ut go false 2. Och sen rekursivt lägger vi ut kroppen. Och sen de här två sista instruktionerna. Då får vi ju den färdiga koden för hela while loop. Det man behöver göra är förstås att inte alltid lägga ut label 1 och label 2, utan vi får ha en räknare som håller reda på hur många labels vi har använt hittills. Alternativt så kan man ju göra väldigt mycket direkt i parsen. Man behöver inte överhuvudtaget bygga de här träden. Utan vi kan egentligen, om vi säger att vi använder BISO och har
en regel i Bison som säger så här någonting, att ett statement, ja, det kan vara nyckelordet while, och så kommer en vänster parentes, och så kommer ett villkor i form av en expression, och sen kommer ett statement till som är loopkropp. Och så gör vi en semantisk aktion för att generera kod för det här. Vi bygger inte trädet, utan vi genererar kod för stackmaskinen direkt. Och till att börja med så behöver vi ett par labelnummer. Label 1 och label 2. Och säg att vi har en funktion som heter newLabel som man anropar bara för att få ett tidigare oanvänt nummer. Så vi kan ju ha en variabel som heter before som anger labelnumret på den som ska vara först. Och vi kan ha en variabel after som anger labelnumret för label som kommer efteråt. Och så kommer ni ihåg dollargrejerna. Här har vi dollar. Här har vi dollar 1, men det är bara nyckelordet. Dollar 2, bara parentesen. Däremot dollar 3 och dollar 5 är villkoret och loopkropp. Om vi nu antar, ni kommer ihåg att man kan ändra datatypen på dollargrejer. Default heltal, men man kan ändra till flyttal eller trädnoder. Eller varför inte någon sorts instruktionsföljd. Så säg att dollar är någon typ av instruktioner. Eller vad man har gjort för att laga sina instruktioner. Och vad ska då vara koden för while-loopen? Jo, det ska ju vara instruktionen label 1 följt av villkoret, följt av instruktionen goForce 2, följt av koden för kroppen, följt av de här två sista instruktionerna. Och om jag nu hittar på någon syntax för att göra instruktioner, instr-label, och så hade vi before, så att vi kan skapa då label 113 eller vad det blir för något. Och sen på något vis så ska vi bygga ihop det här med resten av koden. Så att då tar jag $3, det var ju koden för kroppen eftersom dollargrejerna är kod som skickar ut. Plus att vi ska ha vår GoForce-instruktion. Till inte before utan after. Plus att sen så ska vi ha loopkroppen. Och $5 kommer då vara koden för kroppen. Och sen har vi våra två sista instruktioner. Go to och label. Så att go to before hon. Plus en instruktion för vår sista label. Label after. Så, och sen så är det slut på den semantiska aktionen som genererar kod för while loop. Så igen då, vi ser ju som vanligt, vi kommer ihåg här att parsen genererar utmatning i form av ett syntaxträd. Ja, det är ju inte alltid sant, utan den skulle kunna göra. Det är inte nödvändigt. Låt oss ta ett annat exempel med en while loop inne i en if-sats. Kärnkod. Det står om A är större än 2. I så fall så ska vi gå in och göra den här while-loopen. Som så länge som A är mindre än 10 så sätter den A lika med A plus 1. Och det här är ju faktiskt vettig kod som skulle kunna göra något riktigt.
Fast vad gör den för något? Om vi funderar lite. Om vi ska leka optimering här och ersätta den här med något. Ja, om A är större än 2 så gör den. Så att om A är 2 eller mindre så gör den ingenting. Men om A är större än 2 så kommer den att sätta A till 10 för att den här loopar då tills A blir 10. Så man kunde ha ändrat det här i få är större än 2, A är lika med 10. Men det där är vad vi har för någonting. Så kom ihåg blockstrukturen. Vi har en if-sats. If-satsen består av ett villkor och en kropp. Kroppen består av en while-sats. While-satsen består av ett villkor och en kropp. Så tydlig blockstruktur som man ju ser av inventeringen också. Och så genererar vi kod för det. Och vi har ju sett både if-sats och while-loop. Så vi vet att if-satsen börjar inte med någon label för att vi behöver inte hoppa tillbaka till början. Däremot så ska vi räkna ut villkoret här. Så att vi har, ja, är det L-value eller R-value? R-value, för att visserligen står den längst till vänster, men det är inte en tilldelning. Utan vi ska ju ha värdet av A. Vi pushar 2 och vi tar större. Sen så kommer GoFalse, det här är en del av if-satsen. GoFalse till 1 och label 1 har vi allra längst ner här. Här har vi då villkoret och här så har vi hela kroppen på if-satsen och jag kan rita en stor ruta runt alltihopa. För det här är ju hela if-satsen. Sen inne i if-satsen så kommer while-satsen. Då kommer ni ihåg att man får börja med en label för att ha någonting att hoppa till. Och den kommer ju nu förstås heta label 2, inte label 1 som vi såg i exemplet. För att ja, ni måste ha en ny label. Sen har vi villkoret. R-value A. Push 10, mindre än. Det är det villkoret. Vi har våran GoForce som hoppar till, ja då får vi hitta på en ny label, den får hitta 3. Och den är då, ni kommer ihåg att det skulle vara på slutet här av while-loopen. Man hoppar ur och går till slutet. Och man skulle ju kunna tänka sig här att ja, men vi har ju redan en label där, kan jag inte återanvända den? Men börjar vi återanvända saker utanför, då måste vi göra kodgeneratorn lite mer komplicerad. Vi måste börja titta på omgivningen. Om vi bara ska använda den här enkla mallen här, att det ska vara en label på slutet, så bryr vi oss inte om vad som finns runt omkring. Det blir så att säga kontextfritt. Sen kan ju optimeraren börja optimera, men det sparar vi till sen. Och vad är det vi har kvar? Jo, vi måste ha loopkroppen och L-value eller A-value. L-value, ja. För nu är det till vänster om likhetstecknet. L-value A. Sen kommer däremot R-value A. Sen kommer push 1 och sen kommer plus och sen kommer lika med. Och då har vi hela loopkroppen. Och sen då näst sista instruktionen i while-loopen. Ja, det kommer ju vara hoppet tillbaka till början, go to 2. Så. Så. Och ni ser att visserligen så är det bara en instruktionsföljd här. Vi inventerar inte håller på. Men samma blockstruktur som finns här återfinns här för att jag. Vi har ju använt mallar som, så att det blir blockstruktur. Okej. Okay.
Låt oss då göra en variant till här. På K. Och nu ska vi ha en if-sats och vi ska ha sån här short circuit evaluation. Jag vill ha källkod som ser ut som om x är större än 2 eller y är större än 3. I så fall ska vi sätta z till 4. Den här källkoden ska vi nu göra postfixkod till. Och det som krånglar till det lite nu, det är det här. Vi kommer ihåg att short circuit evaluation, kortsluten beräkning. Om det här, första grenen här, är sann, ja, då ska vi inte gå vidare till nästa. Men om den är falsk, då måste vi gå vidare till nästa. Så låt oss titta på hur koden för det ska se ut. Då kommer det bli hopp inne i själva uttrycket. Och vi vill att det här ska gå att använda även i... ett uttryck som det där. En tilldel. Vi räknar ut det där villkoret och lägger det, sant eller falskt, i variabeln W. Så att rimligen borde det vara så, eftersom vi använder våra mallar här, att koden som läggs ut här i programmet kommer att vara samma kod som läggs ut där. De bara stoppas in lite olika omgivningar. Försöker vi göra det nu och inte tänker oss riktigt för, så kan det bli sådär någonting. Till att börja med, början är ju ganska enkel här. Vi har ingen label i början, för det är på while-loopen man har det, inte på if-satser. Men vi ska räkna ut om x är större än 2. R-value x push 2 större än. Och som vi sa nu då, om det där är sant, då ska vi inte gå vidare och köra y större än 3. Så nu skulle vi då, om det där är sant, kunna hoppa direkt och göra satsen. Så jag skriver go true 1. Och sen här nere så gör jag label 1. Och där kommer ju santgrenen. L-value z. Push 4 lika med. Så vi har... här har vi tilldelningen i santgrenen. Här har vi villkoret. Det första. Den. På skillnaden. Och vad har vi sen då? Ja, om det var falskt. X var inte större än 2. Då tänker vi oss att vi kör vidare och testar nästa. Och så har vi R-value, y, push 3, större än. Och om det där är sant, då ska vi ju köra det här. Men om det är falskt, då ska vi hoppa till, och det får ju bli label 2 alla längst ner. Så, då har vi våra tre delar. X större än 2, vi har y större än 3 och vi har z till deras 4. Och en stor fin röd ruta runt alltihopa för det hela if-satsen. Men, vi har brutit blockstrukturen här när vi försökte göra det. Ser ni vad problemet är? Och försöker jag stoppa in koden för villkoret. Och vad är koden för villkoret? Det verkar ju vara den här biten. Försöker jag stoppa in den här, så go true 1 hänvisar ju till någonting som inte ingår i själva villkoret utan som en del av if-satsen. Så jag var lite för smart nu. Jag behöver göra någonting som räknar ut bara det här uttrycket.
Och låt oss göra ett försök att göra det då. Början kommer att bli samma, för att x större än 2 måste jag räkna ut på samma sätt. R value x push 2 större än. Och om det där är sant så jag lämnar lite plats här, för att det kommer att visa sig att det här stämmer inte. Go true 1. Och sen gör jag här nere en label 1. För nu vill jag göra en enda ruta för ditt villkor. Så. Och det är ju så att, ja, om det var sant, då ska jag hoppa hit till slutet. För då ska jag inte göra resten. Men, ett problem nu. Vi sa ju så här att go true och go false, de poppar i översta värdet på stacken. Om det är falskt eller sant, och så hoppar de eller inte hoppar. Problemet där är ju att, vad händer när vi kommer hit? Vad är det vi ska tilldela till W? Ja, det har ju poppat från stacken. Det värdet ligger inte kvar på stacken. Alla beräkningar ska läggas på stacken. Resultatet ska läggas på stacken. Så att go true har poppat mitt resultat. Som, om det är sant då, skulle ha legat på stacken. Så att jag får göra en kopia. Jag kan ju göra pop och sen push på samma värde. Eller så antar vi att det finns en färdig instruktion, vi kan kalla den copy. Alternativet är ju pop, push. Så att först räknar jag ut om x är större än 2. Sen kopierar jag det värdet så att det ligger 2 gånger högst upp på stacken. Om det var sant så förbrukar jag det översta värdet och poppar hit i slutet, och då ligger ju det här samma värdet överst på stacken. Om det är falskt däremot, då kör jag vidare. Men då vill jag inte att det där värdet ska ligga kvar och skräpa, så då får jag poppa det. Jag lägger dit en pop. Och sen så ska vi räkna ut den andra delen av villkoret. Där hade vi den första delen. Så kommer den andra delen med or value y push 3 större. Och då som sagt, om det här var falskt, då kommer jag hit. Och så räknar jag ut om y är större än 3. Och det är ju resultatet av det nu som kommer att ligga överst på stacken, ligga kvar när jag kommer hit. Så att när jag kommer hit i koden, så oavsett om det var sant eller falskt, så ligger det värdet överst på stacken. Och jag kan plugga in det i den här tilldelningen. Eller jag kan ta mallen för hur en ifsats ser ut och plugga in allt det här som det färdiga villkoret. Det här behöver ni inte göra om ni gör lab 7 då, som är, man får göra om man vill. Och det är egentligen inte detaljerna i allt det här som är det viktiga, utan det är att ni ska se att ja, postfixkod är inte så krånglig, men ibland så blir det lite besvärligt när man ska göra specialgrejer som kortslut eller evaluering. Så att man kan behöva tänka lite grann ibland. Det poppar upp sådana här saker så att säga i komparatortekniken att ja, där är det lite krångligt. Men det kanske inte skiljer komparatorer från andra program egentligen. Frågor på detta? Då är vi klara för idag. Och så träffas vi igen på fredag på landet. Okej, slut för idag.
Eller imorgon? Nej, det tror jag inte. Imorgon efter. Ja. Vi, ja, är det kompilatkurs imorgon? Mm. Ja. Mm. Jag måste gå. Ja, men det stämmer. Det är faktiskt måndag. Mm. Men inte tisdag. Nej. Okej. Okay. Ja, fel av mig. Det är vi släppas imorgon.